Jag börjar idag att läsa på den här boken för första gången. Mordet på Olof Palme, utredning på villospår av Thomas Kanger, utgiven redan 1987. Förmodligen en av de absolut första böckerna om mordet. Efter förordet så kommer den första delen, eller första kapitlet, så står det vittnet som då avser Inge M. Men som i den här boken har pseudonymen Martin. Så när jag läser Martin här så är det Inge M det handlar om. Jag spolar fram här till när de lämnar klubben och ska köra mot bankomaten vid Tunnelgatan. De bryter upp tidigt, 22:45. Vännerna vill fortsätta på restaurang, men Martin och Eva ska hem. Först måste de dock hämta pengar. Vännerna för restaurangbesöket och Martin och Eva för lördagens olika inköp. De hade försökt ta ut pengar i bankomaterna på vägen till klubben, men alla var tömda och stängda. Nu gäller det att finna en som är öppen. Martin kör från Kornhamnstorg i Gamla stan, där bilen stått parkerad längs Skeppsbron. Förbi Kungliga slottet och Operan och sedan Regeringsgatan norrut. De snurrar runt i kvarteren på Norrmalm i jakten på en icke-tömd bankomat. Men det är som förgjort. Martin försöker minnas var automaterna är placerade. Han kör Hamngatan mot Sergels torg, in i rondellen och sedan Sveavägen norrut. Vid korsningen med Tunnelgatan lägger han sig i vänsterfilen. Svängfilen. Där i hörnet syns en blå skylt i bankomaternas fönster. Det betyder öppet, alltså pengar. Han svänger ner på Tunnelgatan och släpper av Eva och de två vännerna. Sedan gör han en U-sväng på gatan med bilen och ställer den med nosen riktad mot Sveavägen. Bilen hamnar mitt på givaren till stoppljusen i korsningen. Det leder till att signalerna slår om flera gånger och hindrar trafiken på Sveavägen. Martin ser sig lite omkring, orolig över att det ska komma en polisbil och ge honom böter för den lite mindre lagliga parkeringen. Klockan är 17:18 minuter över 11. Samtidigt som Martin ställer bilen vid trottoarkanten ser han en man snedda över trottoaren på andra sidan Sveavägen. Han kommer gående norrifrån men passerar på utsidan om den trekantiga reklampelare som står bara en meter från körbanan. Mannen går fram till Dekorimas stora skyltfönster och tittar en kort stund på färghandelns utställda varor. Sedan vänder han sig om. Martin ser hans gestalt avteckna sig mot det upplysta fönstret. Mannen går till vänster om affärens port, 5-6 meter från hörnfönstret med ansiktet mot biltrafiken. Han har höger hand i rockfickan. Martins blickar dras till mannen. Martin ser att han tittar uppför och nedför på Sveavägen. Han verkar uppmärksam på det som händer omkring honom. Martin tänker att mannen väntar på något. Kanske rör det sig om en knarkaffär. En grupp män korsar Tunnelgatan norrut och passerar mannen. Martin noterar att de är runda under fötterna. Strax efteråt går några flickor förbi platsen. De fortsätter söderut mot Kungsgatan. Martins vänner kommer tillbaka till bilen och sätter sig i baksätet. Kolla den där kufen, säger Martin och pekar på mannen som står med ryggen mot skyltfönstret. Han väntar på något. Stoppljusen i korsningen slår om för tredje, kanske fjärde gången. Eva står kvar vid bankomaten. Det krånglar med uttaget och hon måste knappa om sin kod. Martin ser ett par komma gående arm i arm. De kommer norrifrån och passerar också reklampelaren om utsidan, nära vägbanan. Ett par steg till och de går förbi mannen i fönstret. Strax därefter släpper paret armkroken om varandra och hon går något steg före honom. Martin tittar rakt på dem. Plötsligt tar mannen vid fönstret några steg mot paret. Martin säger högt till sina vänner i baksätet: "Nu jävlar snor han handväskan av kärringen." Mannen är snabbt i fatt. Han greppar tag i mannen framför sig med vänster hand på vänster axel. Han drar honom åt sig. I handen har han en revolver. Med böjd arm skjuter han två gånger på nära håll. Han kramar avtryckaren i snabb följd. Martin ser båda mynningsflammorna. De tycks gå rakt in i offrets rygg. Smällarna är kraftiga. Han skjuter ju, ropar Martin. Vännerna i baksätet försöker titta. Där ute står Eva kvar vid bankomaten. Hon reagerar för knallarna men förstår inte vad det är. Martin ser den skjutne mannen kastas framåt av den kraftiga träffen i ryggen. Kvinnan reagerar vid första smällen och börjar vända sig om. Hon vrider kroppen åt vänster. Hon tittar ner mot mannen som ligger på gatan. Handfallen, stirrande. Martin tycker att det verkar som om hon inte begriper vad som har hänt. Mördaren sänker armen
och stoppar ner revolvern i fickan. Han tar några steg framåt och rundar nästan kvinnan på utsidan mot körbanan. Han vänder sig om och tittar på sitt offer. Sedan börjar han gå tillbaka. Kvinnan tar ett steg mot mannen som ligger på gatan. Hon knäböjer framför honom. Mördaren går runt paret och promenerar lugnt därifrån. Efter en stund börjar han jogga lätt. Han springer bort till gränden mot trapporna vid slutet av Tunnelgatan. Han tar den vänstra trappan och på krönet försvinner han ut ur Martins synfält. Den här inledningen var verkligen speciell att läsa. Det jag tycker är mest intressant i den här texten är hur Kanger återberättar hur Inge M ser gärningsmannen korsa gatan vid utsidan av reklampelaren innan han går till skyltfönstret. Och hur Inge M även ser makarna Palme göra detta lite senare. Det jag har hört i förhör, eller läst i förhör, så är Inge M inte alls säker på detta. Det finns antydan att han har sett något, men så här noggrant har jag aldrig hört han beskriva detta. Och då är frågan, har Kanger, som skrev den här boken redan 87, pratat med Inge M och fått den här sammanhängande, detaljerade berättelsen i tidigt skede, men sedan har Inge M glömt bort? Eller har snarare författaren fyllt ut luckorna för att få en sammanhängande berättelse i en litterär stil som man tycks ha här? Så här detaljerat har jag verkligen aldrig hört Inge M beskriva det någon annanstans. Så den här boken ska jag fortsätta läsa.